ljud och värmande applåd. Det är alltid, tack så mycket. Tack. Det är alltid skönt att få för program. Liten uppmuntrande, vad säger ni alla sex här som ska vara ja, med? Det ja, det behövs. Men man får ju aldrig inne eller se efteråt. Nej, precis så. Ja, det här gänget är lika förtjusande som alltid vill jag tala om. Och det är bara så att Babbel har väl hållit på så pass många gånger nu att det är väl knappt någon ute i nationen som inte vet vad det handlar om. Vi gräver ner en massa ord långt under ytorna och vi gräver och vi gräver. Och ibland grävs det fel och det tycker vi är väldigt roligt. Nu är det så här att nästan alla människor i Skandinavien får veta vad det här rör sig om utom de här tre. Så känn er väldigt exklusiva. Är ni nervösa? Ja. Ja, lite grann. Ja, nej, det tror jag inte så farligt med det. Hörrni, presentationen är helt enkelt av den sorten att Mona sitter här som en liten dununge i någonting blått och fluffigt. Angora kanske. Ja, så fint så. Och så har vi Helge i någonting mycket ljust och uppmuntrande tycker jag. Fluffigt här. Ja. Mona har stickat sin själv, vet jag. Men har Helge nej, gjort det? Helge. Ja, det var faktiskt fråga om en presentation. Oh, förlåt mig. Och Anna är lite allvarsamt klädd ikväll. Ja, ja. Jag får jag bara fluffa i mig själv. Ja. Thomas. Ja? En enkel och kraftfull tröja. Ja. Och så har du någonting, du skulle se ut som självaste Sarevic. Mycket vackert. Ja, det är det. Ja, och Tommy ser sportig ut som vanligt. Och fluffig. Nu vet ni vilka som är här och vilka som ska hålla på. Så ska jag be Susie Wetterholm, som alltid är vår hjälp i nöden när det gäller att dela ut ordena för dagen, minsann. Det är så här, om ni inte visste det förut, att poängställningen brukar vara föranledd utav vissa prestationer. När man gissar får man alltså ingen poäng. Däremot så begynner de här tre med 50 poäng var. Är det så att de gissar fel så blir det 10 poängs avdrag. Är det så att de gissar rätt så fördubblar de hela potten. Och det är ganska fantastiskt. Nu så ska jag be till exempel, ja varför inte Mona börja idag? Du får alltså första ordet för dagen i Babbel. Är det mygg här? Nej, det är fluff. Utan att förta mig. Om man lägger en sån här, lite här och där, ja utomhus alltså menar jag, då kan man ge sig 17 på att den försvinner. Men vart? Det vet det fåglarna. Ja, det var väl inte bra. Helge, ja. Ditt ord för dagen lyder sålunda. Det här det tar ni säkert i första vändan. Människan har två. Och den man inte har i huvudet, den har man i fötterna. Man ser aldrig John Pohlmans i vädret på tv. Och tur är väl det. Tack och lov. Vad säger Anna? Kvinnornas berömda list har åstadkommit en mängd såna här. Rätt komplicerade dessutom har jag hört. Förr i tiden hände det att ungar fick stryk efter såna här. Ja, jag tycker det kan man både skratta och bli lite allvarsam. Ja. Vad säger ni som ska gissa nu då? Mm. Det är som alltid så att gissa ni får ingen poäng. Men det är väldigt skojigt att höra om ni har kommit på någonting väldigt snabbt. Monica, vad säger du? Helge. Det kom så plötsligt va? Människan har två huvud och fötter. Ja, måste vara. Ja, framme. Om jag bara kunde. Och jag kan inte ens, jag gissar på elefant, men det är ju fel. Ja, man ser aldrig John Pohlmans elefant i världen. Så långt hade rätt. Tommy, gissning. Ja, jag fortsätter på Helge där. Och ja, man ser aldrig John Pohlmans pinne. Nej, det gör man väl inte. För han har ingen. Nej, just det. Med sig i studion. Ja, det var alldeles rätt. Fast det var fel svar på just den. Ja, och väl ju det kan man också tillägga där. Sen var det då, Thomas. Och man har två som är svart utanpå vitt. Det är galoscher. Ja, gissar så gott som någon. Inte kom ni särskilt nära där, det kan man inte säga. Är ni beredda så ska vi alltså ta poäng och då är det bara så att jag kan vi inte be Monica börja. Du har 60 sekunder från och med detta ögonblick. Varsågod. Ja, usch ja.
En sån här och där utomhus vet fåglarna. Det är alltså jag lite mer än Mona. Ja, en sån här, den kan vara liten och omärklig. Ja. Så att ingen tänker på den. Men stora såna här, de kan väcka för tre. Särskilt i sängen. Oj! Jaså. Stora ärtor. Prinsessan på ärtor. Nej, det kanske inte var. Vad fel. Ja. Vad tur var. Kör på, prinsessan. Ja. Man kan skada en sån här, men man kan aldrig döda en sån här. En sån här? Är det en... Ja, just det. Har det med krig att göra alltså? Ja, nej, det har det ju inte. Nej, nej. Man kan säga att det finns vassa och mjuka, goa såna här. Alltså, en vass sån här i sängen, då går jag upp och skakar lakan direkt. Och vad gör du om den är mjuk då? Det var en bra fråga. Mycket bra fråga. Ja, minuten går. Den får vara. Där gick Monikas minut. Ja, men det är synd att du inte fick en poäng för det där, för det var en väldigt bra fråga tycker jag. Det är sällan ni frågar så där. Ja, nu kan vi ju tänka oss att Thomas får fortsätta. Du har en hel minut på dig från nu, varsågod. Jajamensan. Har du fått stryk efter sån här, Anna? Ja. Har jag det? Jag vet inte, det är mycket möjligt. Jag vet ju inte hur det var på din tid. Hur det var på min tid? Jag hade fått stryk. Nej, då har du inte fått det. Ja. Detta har uppriktigt sagt varit orsaken till en förbaskad massa oväsen, framförallt på senare år tycker jag. Noter. Mycket bra. Vad är du kunna? Kvinnornas berömda list han har åstadkommit. Speciellt på senare år. Ja då, visst har ni, då har ni alltså knäckt det ordet. Nu ska vi se, det var Tommy som tog det på gissning. Du hade, och så hade du några sekunder kvar. Nej. Ja, var jag. Nu har han lärt sig i mitt gissande. Ja, visst. Thomas har några sekunder kvar. Du kan ju försöka de två återstående orden. Varsågod. Kan inte jag få byta plats med Tommy? För Tommy hör när publiken viskar. Kom igen. Ja. Du är inte om. Du är med huvud och fötter. Ja, huvud och fötter. Man har det i huvudet och man har det på fötterna. Ja, inte precis så. Riktigt var det så jag sa. Du, ja, har, det, du har det i byxorna också. Jaha. Nu är vi inne på Thomas Bollmets byxor. Äntligen. Det är något som ger en mjukstart under livet. Vad var det? Det var en minut som gick. Du såg så full i 15 ut så jag tänkte du skulle klämma fram i det. Men det gjorde du inte. Monica, du har en minut, varsågod. Nej, det var jag som började. Tyvärr, men jag tar gärna ett till. Jag började. Nej, det är Tommy. Nej, men jag bjuder gärna Monica på en minut. Ja, men nu är det... Nu kan vi tyvärr inte bete oss så emot reglerna. Hör du Helge Skog, nu vill vi ha mer reda på mer om Polman här. Och mjukstart. Under livet, en mjukstart under livet, sa jag. Gylf! Nej. Persiska gylfen. Det närmar sig en. Den persiska gylfen, nej. Så roligt. En sån här ha. Har alltid en röd tråd. Ja. Och inte bara en, utan två. Mm. Då blir du tyst. Ja, det blir jag, men du ska få fortsätta. Ja. Det här är det första som unga flickor har puder på. Ja, där fick någonting att tänka på. Skinkorna eller vad? Ja, det är väl då så att en röd tråd har en sån här, inte bara en utan två. Enda. Ja, det är... Enda var det. Ja, det är väntan. Hade det med Pullman att göra? Konstigare var det inte så. Han visar sällan sin i vädret. Jaha, jag har ju sett Pullman med så enkelt var det. Ja. Minns inte jag om Tommy hade något. Nej, där gick minuterna. Så det var inte mycket att bry sig om. Vi har faktiskt ett ord kvar, mina damer och herrar. Och det ska vi knäcka nu.
Nu kommer Sussi med ett litet förtjusande... Se på den. Ja. Attribut och... ja, nu ser den verkligen ut som det är alltså. Ja, det här är det. Eller hur? Ja. Vi kan väl köra på med lite upplysningar kring det här också nu. Såvitt jag kan se är det en fågelskrämma, men det... Det var ganska nära. Fågelbo är det. Nej, jag har inte fågelbo heller, nej. I Stockholm var det förr rätt vanligt att man fick en sån här på skallen. Mm. På skam. På skam. På skam. På skans. Ja, kör på. I Stockholm. Ja, mycket Stockholm. Detta kan vara det enda synliga beviset efter ett rån. Efter? Ett rån. Smula var det. Smula var det. Ja. Vi ser hur poängställningen. Mjuka smulor i sängen. Ja, just det. De rör mig inte. Mjuka smulor i sängen. Ja, det är bättre än inga alls. Nu ska vi se vad poängen säger oss. Och det betyder helt enkelt att Monica har 200. Och Thomas 40 och Tommy 70. Ja, ni rör er kring damen lite sådär småtassan. Vi får se vad det blir efter nästa omgång av ord som vi ska... ägna oss åt nu, alltså den andra omgången av ord i babbel för dagen. Ja, nu får vi ska vi be Mona börja med faktiskt. Vad ska jag börja? Igen? Vill du inte det? Alltså. Thomas, ja? Han har en sån här som är ganska lång och imponerande. Ja, i vissa kretsar. I vissa kretsar? Ja, i vissa kretsar. Lennart vet jag inte om han har någon alls. Kanske den lilla korta vanliga bara. Bara den lilla korta vanliga? Ja, ja det är ganska barnsligt egentligen. Men det finns en lill kara som prompt ska skryta med att de har en lång sån här. Ja, visst, jag tycker det är ganska löjligt att vuxna män jämför längden på det där viset. För alla vet ju att det inte är längden som avgör, utan det är hur skönt man har det. Där igen, Anna, ta någonting utan längd nu. Vem är det som skriver de här texterna? Är det doktor Rut? Ja, jag är lite tjusigare jag måste jag säga. Ja, folk som är ute och cyklar påstår att detta inte finns i Sambo Rombon, så är han verkligen ute och cyklar. Det är något man får leva med nästintill om man har en, vill säga. Mm-mm. Det är så rätt som det är sagt. Har hjärnorna på den svarande tarsetten gått så pass många varv så att ni känner er mogena för en gissning, så är det bara att börja vem som helst. Varsågod. Vem som helst. Jaha, det vill jag det förstås. Det känns som Mona. Det var ju... Man blir så fascinerad av Mona och Helges tirader här utlänges. Men jag går på chansar på Anna där. Det fanns inte i Sambo Rombon och där fanns inte någon gata. Sambo Rombon, en liten by. Men så lätt var det faktiskt inte. Nej, men det var vackert sjunget. Ja. Jag ber att få tacka för det, Monica. Ja... Lång och imponerande när det var Mona, ja. Ja, i vissa... Ja, kära någon. En lång väg till skolan. Skolväg, säger jag. Nej, det är fel. Ja. Det är helt fel. Ja, men det är ju en mycket... mycket fin och clean gissning, det vill jag säga. Ja, det tycker jag. Clean. Ja, och då jag var i Sambo Rombon några år, då fanns det mycket rom där. Den som påstår att det inte finns rom i Sambo Rombon, han är inte slut. Det är mycket möjligt, men det var så fel som det kunde bli faktiskt. Jaha. Känner ni er mogna för poängtagning så vill jag att få ge ordet till Thomas till exempel. Du har alltså nu från detta ögonblick jag på det. Varsågod, du har tre ord i dagens andra omgång av Babbel. Ja, jag kastar mig in riktigt snaskiga som man skryter om. Brukar jag skryta om längden? Ja, jag är på helgen då alltså. Det kan man inte tänka mig, det vore dumt. För som sagt, det är inte längden som är det viktigaste, utan det är hur skönt man har det. Och det viktigaste är att man har lite tur när man tar ut den. Ja. Tänk att det blir så här, det går ju inte, det går ju bara liksom inte. Va? Ja, det var någon som tryckte på knappen. Ja, det var jag faktiskt. Säg något då! Säg något då! Ja, jag törs inte. Det är något vidare.
Men skriv då vi så. Hur den är så måste det röra sig om semester. Ja, bra. Ja, bra. Första jag tagit på 3 veckor. Semester. Semester. Första semester jag tagit på 3 veckor. Ja, ni ser det. Det är inte bara det att man ska liksom... Den rena med allt rent. Så det, jag vet inte. Det var ju så väldigt enkelt det här tycker jag på något sätt i alla fall. Titta. Ja. Vems minut var det? Det var min. Ni kan på semester. Ja. Men nu har vi 2 ord kvar och nu är det Monica som har en minut. Varsågod. Ja, jag slänger mig vid Mona igen. Ja, den här är vad man i allmänhet sätter främst i Shakespeares komedier. Jaså? Ja. Så är det. Sen blir det tyst. Ja. Ja. Fröken Julie innehåller en gammal sån här som man inte ser så mycket av nu för tiden. Ja. Vad mer kan jag säga? Fråga någonting kanske? Ja. Ska jag fråga? Ja. Du frågar mig. Fråga mig själv, ja. Ja, men du har ett annat ord som du kan ägna åt också om du vill. Ja, men du får gärna fortsätta. Men jag fortsätter gärna, du får säga något mer. Det är inget man går och visar upp till höger och vänster. Man kan ha den på kort. Den? Ja. Det är en alltså. Ja. Jag har en lång och imponerande sådan. Ja, teatervana, teaterbegåvning. Det är fel. Karriär. Fel, det har inte jag. Han har väl ingen kort. Lennart har väl ingen kort i så fall. Det vet inte du. Nej, alla som har hört Prinsessan på ärten vet att där förekommer en väldigt tjusig sån här, alldeles i början. Ja, men vad heter det? Jag kör det. Prolog! Ja, det har ju så att göra, men det var faktiskt inte rätt. Men det var väldigt tjusigt sagt och tänkt. Tommy? Anna? Du är ute och cyklar lite du och jag. Ja, det gör vi. Okej, jag kör. Det är ett slags förhållande, förhållandevis vanligt, fast vanligtvis ganska fast. Tycker du? Tandem. De funkar inte med som tur är. Ni kanske inte tycker att det hänger ihop, men det gör det faktiskt. Det är egentligen något rätt makalöst detta. Här är cykel. Är det jag? Ja. Ja, jag har ju tryck på knappen. Ja. Men nu, jag tyckte inte var så tokigt med rom faktiskt, om jag gissar. Och om det inte är rom så är det inte bron heller, så är det sambo. Ja. Inte är knäppt ännu, här. Och nu ska vi se, fanns det några sekunder kvar där? Jag hade några sekunder kvar, va? Vem ska ha dem? Jag hade några sekunder, va? Mona? Ja. Har vi någonting vidare att förtälla? Ja, Ingmar Johansson hade en jättestor sån här. Men den blev han av med. Ja, det blev han faktiskt. Titel. Åh! Titel! Det är lite sent. Ja, titel. Nu tänker vi på det här, fröken Kylin och den gamla sån här som en sitter utgav. Fröken, det är ju inte ja, fröken, precis, exakt, titel. Och en kort sådan är ju herr, om det var någon som inte tänkte på det. Poäng, mina damer och herrar. 380, Monica. Varför är han så länge då? Som ja. Ja, vad är det för titel du har? Ska vi, men vi ska ta poängen först, hörni. Thomas 160, ett litet ögonblick. Thomas har 160 poäng. Tommy 50 och Monica 380. Vad var det du sa, Mona? Jo, vill du veta vilken titel du hade som var så lång? Ja, jag skulle säga teaterförbundsordförande. Ja, visst, det är väl långt nog. Det är en ovanligt lång och titel. Och ganska imponerande i vissa kretsar alltså. Ja, visst. Och vad är det Lennart har för kort då? Herr. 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 Ja. En del brukar ju kalla tv-medarbetare för red och det är ungefär en punkt kortare. Men det spelar ju så liten roll med titlar i vår tid. Längden och så vidare. Nej, ni ser det alltså så ränkt det. Nu ska vi... Nu har vi 3 ord kvar för dagen här i Babbel och är ni beredda? Anna, vad säger du? Det här är motsatsen till vattenpolo. Det är ingen bra beskrivning av Sune Mangs. Nej, hälften skulle räcka. Andra hälften. Jajamensan. Helge? Ja, om man vill undvika det här så ska man spola kröken.
Och om man vill komma åt det så kan man ju ta det på en höft. Det var väl fyndigt, va? Det var bra. Mona. Det här är inget att hyckla om. Män har i alla tider kommit långt med sina såna här. De kommer oftast dit de vill. Okej, okay, kvinnor har också tagit sig fram i livet med sina såna här. Och nu för tiden gör visst barn det också. Men där går gränsen. Ja, vad säger ni om det då? Mm. Inte så enkelt, men ganska klurigt. Och nu ska vi ge Trion tillfälle att gissa. Och vi kan väl börja med Tommy då, får se vad du kommer. Det här var riktigt segt. Du ser bekymrad ut. Ja, det är inte mot vad jag är. Alltså. Helge här spolar, jag får säga grogg på Helge. Grogg på Helge. Det är väldigt bra. Men det är fel. Det är fel. Det är fel faktiskt. Monica, vad säger du? Ja, alltså, jag fattar ingenting. Nej. Så jag säger hjälplös. På alla tre? Ja, på alla tre. Ja. Männen har verkligen tagit sig fram med att vara hjälplösa, tycker du? Ja, det är som jag säger, vi som vet facit, vi sitter ju här och garvar för fullt alltså. Men det är klurigt faktiskt. Jag tycker de är ganska jobbiga. Vad säger Thomas? Du får gissa, varsågod. Motsatsen till vattenpolo är olopnettav. Det var ju roligt. Ja. Det var roligt sen för honom. Har du med Sune Mangs att göra? Han är rätt bra. Han är rätt bra. Hälften skulle. Ska vi ta och skärpa till oss för en sista omgång i poängkampen då, så skulle jag vilja säga till exempel att, ja, varför inte Tommy? Varsågod. Mm. En minut, varsågod. Anna, det var motsatsen i vattenpolo och det hade någonting med Sune Mangs att göra. Var det? Min granne är en genuin sån här. Han är alltid orolig. Alltid orolig. Mm. Det är verkligen ingenting att skratta åt. Inte ens en riktigt gammal sån här luktar skämt. Ja, visst har jag med. Ja, det är förbaskat svårt att ta poäng på en sån här. Det är liksom ingen studs in. Och slagfärdig kan man inte tala om. Ja, ska vi ta och... Var du färdig? För nej, jag vill... Vänta nu. Du kan väl fråga lite? Ja, just det. Nej, men jag tror det är inte... Är det en golfboll? Det är ingen studs i. Det kanske inte är, men det är i alla fall inte min. Är det inte din? Nej. Ja, men grannen svarar ju. Och Sune Mangs. Det är grannen, han är en sån här. Han är en sån där? Ja, genuin sån här. Tänk att säga att min granne är en golfboll, det är inte genuin sådan, det kan vara berömd det också. Nej, okej, Janne. Nej. Ja, 60 sekunder, det blev inget resultat faktiskt, men bättre lycka nästa gång, Tommy. Monica, tack, vad säger du? Du har alltså tre ord, och Anna har nästan förverkat och avverkat det mesta där, men det kan inte hjälpas. Vi fortsätter, varsågod. Jag vänder mig till Helge. Nej, men. Vad kul. Och frågar lite mer om det här som man... Då ska jag berätta för dig, förstår du, att det finns folk som ligger i sängen och blir riktigt heta. Ja. Och där, då kan de här peka rakt upp. Mm. Det kan de göra. Jag väntar nu. Ja. De ligger i sängen. Ja, de ligger i trädgårdsarbete. Trädgårdssängen ligger de i allmänhet inte i. Nej, men då är det en vattensäng kanske? Ja, det kan väl vara vattensängar också. Ja. Det pekar rakt upp. Men det pekar i alla fall. Ja, de här kan peka rakt upp då. Det finns ju många som tycker att det är tråkigt på SJ. Men man måste väl ändå säga att det svänger i de här. I skarvarna eller sillarna. Ja, sillarna. Jag heter det. Jag vet inte. Det är någonting nytt för SJ. Det svänger i sillarna. Kurvor! Ja! Som pekar rakt upp. Där satt den. Som är heta i sängen är feberkurvor. Det är sådana här vi satt på sjukhuset. Jag trodde du. Jag trodde man låg så här på. Hur då? På sidan. Och var tjej eller så. Nej, men okej då.
Lägg på ett kol här. Ja, men det där var inte så dumt. Jag skulle se om det fanns några sekunder kvar för dig, Tommy. Jag undrar det. Ja, det, ja, det var väl Monica. Där tog det slut. Har ni pratat bort det? Ja. Konstigt att det ringde. Thomas, vad säger du? Vi har tvenne ord kvar för dagen. Vad säger du då om du får börja precis nu? 60 rykande sekunder, varsågod. Nu är bråttom. Anna Torrboll. Mona. Det var liksom så där... Vad är det så? Det var liksom så lite grann...